17. Punkt 7-9, ärende för debatt och avgörande. Kammaren inleder då den debatten med försvarsutskottets betänkande nummer 3, totalförsvarsdatalag, personuppgiftsbehandling vid totalförsvarets rekryteringsmyndighet. Först anmälda talare för anförande, Mikael Larsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Inledningsvis så vill jag yrka bifall till Centerpartiets reservation som också är den enda reservationen i detta betänkandet. Fru talman, detta förslag är en viktig del av att verksamheterna ska kunna få fortsätta att jobba, men det är ändå några delar som vi i Centerpartiet vill synliggöra och som vi ändå tycker att regeringen borde ha gått vidare med. Centerpartiet anser att det är olyckligt att regeringen, trots att man inte ställer sig negativt till förslaget som sådant, inte går vidare med att utreda konsekvenserna av att införa ett omvänt skaderekvisit i 38 kapitlet 1 paragrafen offentlighets- och sekretesslagen. En betydande del av de uppgifter som lämnas in och behandlas av Totalförsvarets rekryteringsmyndighet är antagligen känsliga personuppgifter eller uppgifter av väldigt integritetskänslig karaktär, som exempelvis personliga förhållanden såsom mediciner, sjukvård, diagnoser, inskrivning och krigsplacering, tjänstgöring med totalförsvarsplikt eller antagningar till utbildningar vid Försvarsmakten. Uppgifterna kan också röra familjeförhållanden. Fru talman, individer som lämnar uppgifter till Totalförsvarets rekryteringsmyndighet gör detta under straffansvar. Man kan alltså som individ inte välja att inte lämna ut informationen. Den nuvarande regleringen innebär att utgångspunkten är att uppgifter kan lämnas ut. Inom andra delar av Totalförsvaret är det viktigare att skydda de uppgifter som den enskilde lämnar, och så bör också vara i detta fallet. Centerpartiet anser att den skillnaden är omotiverad. Konsekvenserna av den föreslagna ändringen, bland annat möjliga inskränkningar av allmänhetens insyn, är dock inte utredda, vilket regeringen också konstaterar. Centerpartiet vill därför att regeringen ska utreda konsekvenserna av vad ett omvänt skaderekvisit kan medföra i detta fallet. I det här fallet så går staten in och ålägger att människor ska lämna uppgifter under straffansvar, och då bör det också finnas en stark sekretess för den enskilda. Vill det sig riktigt illa skulle främmande makt kunna begära ut information på ett lättare sätt, och det är sådant som vi absolut måste förhindra. Oavsett vad det är för skaderekvisit så är det inte helt sekretess som gäller, utan det går alltid att få ut uppgifter om individer. Men det bör kunna vara svårt att få ut och få ta del av den del av informationen om individer där vi vill att det ska vara ett starkt individuellt uppgift, så att inte någon skada ska kunna ske för individen. Det bör därför självklart vara OK att kunna lämna ut och samtidigt då maska en del uppgifter med hänsyn till den personliga integriteten. Fru talman, det är även svårt att förstå regeringens ställningstagande om att inte införa en sekretessbrytande bestämmelse i 25 kapitlet offentlighet- och sekretesslagen för att undanröja osäkerheten vid informationsdelning mellan verksamheterna inom Totalförsvarets rekryteringsmyndighet. I propositionen resonerar regeringen om att Totalförsvarets rekryteringsmyndighets interna verksamheter skulle kunna anses utgöra självständiga verksamhetsgrenar och därmed lyder under olika sekretessbestämmelser. Detta skulle innebära att sekretess föreligger dem emellan. Trots denna osäkerhet anser inte regeringen att någon sekretessbrytande bestämmelse behöver införas för att säkerställa att nödvändiga uppgifter kan delas inom organisationen. Är man osäker som regeringen är under denna punkt så bör den utredas för att få en tydligare bild av vad det egentligen är som gäller. Enligt utredningen innebär nuvarande ordning en risk för otydlighet och osäkerhet inom myndigheten om huruvida personuppgifter får lämnas mellan de interna verksamheterna. Utredningen bedömer därmed att en sekretessbrytande bestämmelse bör införas i 25 kapitlet offentlighet- och sekretesslagen.
Centerpartiet delar denna bedömningen att avdelningar inom Totalförsvarets rekryteringsmyndighet ska kunna byta information med varandra för att få till en så smidig hantering som möjligt av ett ärende. Det kan också i vissa fall vara nödvändigt. Blir det så att myndigheten själva ska få avgöra om det är sekretessbrytande bestämmelser så skulle det kunna gå så långt till att en lagförändring skulle behöva. Och det kan ta tid och det kan också göra att handläggningen fördröjs. Och detta vill vi ju självklart undanröja. Fru talman, summa av detta så är det bra att totalförsvarsdatalagen är på plats. Men det är tyvärr tråkigt att regeringen inte valt att utreda en del saker vidare för att vara helt säker inom vissa delar i propositionen. Tack! Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Alexandra Völker, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Totalförsvarets rekryteringsmyndighet är ju en ganska liten men oerhört viktig myndighet med ett väldigt speciellt uppdrag. Det är rekryteringsmyndigheten som säkerställer att vi har bemannade krigsförband genom att det är de som har ansvar för krigsplaceringen. Det är rekryteringsmyndigheten som skickar ut och sammanställer mönstringsunderlaget. Och det är rekryteringsmyndigheten som sedan väljer ut vilka som ska kallas till mönstring och vilka som ska skrivas in på vart på utbildning. Det är ju därför också oerhört viktiga uppdrag som myndigheten har. Men den kanske viktigaste uppgiften som myndigheten har, det är just ansvaret för krigsplaceringen. Och med det oroväckande omvärldsläget och behovet av att höja vår förmåga så har ju också behovet av att krigsplacera även utanför Försvarsmakten ökat. Om det värsta skulle ske så ska vi var och en veta vart den ska vara. Och vi ska veta vart personerna behövs mest. Och det är också där de ska vara krigsplacerade. Fru talman, för att rekryteringsmyndigheten ska kunna utföra sin uppgift så krävs det att de får hantera känsliga uppgifter om svenska medborgare. Av det andra kapitlet, 6 § i regeringsformen, så framgår det att enskilda är gentemot det allmänna skyddade mot betydande intrång i den personliga integriteten om det sker utan samtycke och innebär övervakning eller kartläggning av den enskildes personliga förhållanden. De uppgifter som samlas in av Totalförsvarets rekryteringsmyndighet baseras just på individers skyldighet att lämna in de här, och personuppgifterna är i många fall av integritetskänsliga slag. Och även om syftet inte är att kartlägga den enskilda utan att kunna fatta beslut enligt lagen om totalförsvarsplikt, så är det ändå sådan kartläggning av den enskildes personliga förhållanden att det innebär ett intrång i den personliga integriteten. Samtidigt så är ju det här också nödvändigt för att tillgodose totalförsvarets personalförsörjning. Och det här gör ju att de grundläggande bestämmelserna för behandling av personuppgifter i Totalförsvarets rekryteringsmyndighet behöver regleras i särskild lag. Sedan den 25 maj 2018 så gäller dataskyddsförordningen och dataskyddslagen i Sverige. Dessa bestämmelser är dock inte utformade för just den personuppgiftsbehandling som behöver utföras vid Totalförsvarets rekryteringsmyndighet. Och därför måste behandlingen av personuppgifter om totalförsvarspliktiga just regleras i en särskild lag. Och den nu gällande lagen om behandling av personuppgifter om totalförsvarspliktiga, den tillkom 1998. Och endast ett fåtal ändringar har gjorts sedan dess. Regleringen behöver därför moderniseras så att Totalförsvarets rekryteringsmyndighet har möjlighet att bedriva sin verksamhet och behandla personuppgifter på ett effektivt sätt, samtidigt som skyddet för den enskildes personliga integritet tillgodoses. Och det är därför som regeringen nu föreslår att den nuvarande lagen om behandling av personuppgifter om totalförsvarspliktiga upphävs och att en ny totalförsvarsdatalag införs. Vi socialdemokrater, vi välkomnar den nya lagen och yrkar därför bifall till betänkandet. Tack för det. Det finns inte fler talare anmälda, så jag frågar då kammaren om debatten med anledning av försvarsutskottets betänkande nummer 3, totalförsvarsdatalag, personuppgiftsbehandling vid Totalförsvarets rekryteringsmyndighet, därmed avslutat. Svaret är ja.